kräm. Nu ska jag förklara Schrödingers katt. Det är säkert många som har hört att den här katten är död och levande samtidigt. Vilket är väldigt märkligt. Och jag håller med. Det är jättekonstigt. Men det stämmer tyvärr. Att den är både död och levande samtidigt. Lite som min strumpa just nu. Den är på och både av samtidigt. Fast den ändå inte är det. Väldigt märkligt. I alla fall, Schrödingers katt. Tänk er en katt som befinner sig i en låda. Den här lådan är avskärmad från allt ytterligt, om man säger så. Och då avser gravitation och bla bla bla. Alltså ingenting påverkar den här lådan. Och i lådan finns en katt. I lådan, tillsammans med katten, finns en giftampull och en hammare. Och ett radioaktivt ämne. Om det radioaktiva ämnet skulle sönderfalla inom den närmaste timmen, så kommer det sända ut en signal till hammaren. Hammaren skulle i så fall slå sönder giftampullen. Katten skulle dö. Om det inte händer så skulle katten leva. Och vara jätteglad. Men vad kan vi som står och tittar på den här lådan veta om kattens tillstånd egentligen? Ja. Fråga kvantfysiken. Ingenting. Katten skulle vara både död och levande samtidigt. För vi kan inte veta om det radioaktiva ämnet har sönderfallit eller inte. Vi har ingen aning förrän vi tittat efter. Men när vi tittat efter så hade tillståndet vi tittade efter rubbats. Och vi hade inte vetat om det var det vi tittade efter från början. Med andra ord, allting är väldigt förvirrande. Välkommen till kvantfysikens värld. Jättejobbigt. Skål. Then that's it.